Vi är ju här lite grann för att fira institutets 50-årsdag. Så att jag tänkte att vi kan ju börja med Alva Myrdal som ni har här uppe i mitten utanför UNESCO. Och det var ju faktiskt så här att Alva Myrdal var ju feminist och fredsforskare, fredsaktivist som också ledde UNESCOs sekretariat för samhällsvetenskap innan hon kom hem till Sverige och bildade den arbetsgrupp som kom att lägga grunden för framtidsstudier och det institut eller sekretariat som fortfarande finns idag. Och det är lite viktigt att påminna om, tänkte jag, inte minst för att det har kommit en ny bok, kanske ni har sett, som har skrivits av Janken Myrdal om korrespondensen mellan Alva och hennes son Jan. Och man kan ju passa på att påminna om som historiker att Alva Myrdal faktiskt spelade en jättestor roll internationellt i en väldigt speciell tid som handlade om att använda samhällsvetenskapen för att bygga broar mellan öst och väst och tänka samhällsvetenskapen och humaniora som ett tvärvetenskapligt perspektiv vars uppgift var att skapa en fredlig och stabil värld och skapa samarbetsformer som gick över bipolariteten. När Alva Myrdal kom tillbaka till Sverige så började hon ju tänka kring framtidsstudier som ett just sånt medel, att bygga broar och att använda Sveriges position som ett litet, neutralt och väldigt demokratiskt land för att också skapa en ny tredje väg mellan vetenskap och politik där man tänkte sig att man skulle ställa politiken på en vetenskaplig grund och skapa en upplyst samhällsdebatt kring de stora framtidsfrågorna. Det var ju det som var institutets historiska bakgrund. Svenska framtidsstudier är en liten del i en mycket större diskussion. Ni kan slappna av förresten. Ni får bara en bild, det kommer inga fler bilder, så ni kan lugnt bara titta på de här. Svenska framtidsstudier var en del i en mycket större global diskussion. Och det är en global diskussion som börjar under det kalla kriget. Det är extremt viktig kontext för att förstå en diskussion om framtiden som jag tror faktiskt fortfarande präglar oss idag. Och det är en diskussion som handlar om världens öde. Den handlar faktiskt om huruvida världen kommer att gå under eller överleva. Och det är en tid när det för många framstår som att vetenskapen faktiskt kan hjälpa till att forma detta öde. Och det handlar ganska mycket faktiskt inte om naturvetenskap och beteendevetenskaper utan väldigt mycket om samhällsvetenskap och humaniora. Man kan påminna, tycker jag, som idéhistoriker, om att vi har ofta beskrivit efterkrigstiden som att den var djupt optimistisk och djupt framtidsinriktad. Alla fick det bättre. Jag tycker inte riktigt det stämmer. Det hände någonting 1945 och det är atombomben som exploderar över Hiroshima och Nagasaki. Och det finns ingen återgång efter 1945. Därför att efter 1945 så tänker sig väldigt många faktiskt utvecklingen som djupt problematisk för att inte säga katastrofal. Och det har att göra med att framtiden förändrar roll vid denna tid. Därför att atombomben leder till föreställningar om att katastrofen inte bara kan hända i princip när som helst utan också till föreställningar om att katastrofen inte är någonting som kommer utifrån utan ytterst något som bor i människan och i människans rationalitet men brist på visdom. Det är det glappet mellan att vi har en teknisk kapacitet som under hela efterkrigstiden utvecklas dramatiskt men att vi på något sätt kognitivt och psykologiskt inte har hängt med. Det är helt avgörande för framtidsdiskussionen under efterkrigstiden. Många av er har säkert sett en film under sommaren som heter Oppenheimer som jag inte tycker är det bästa jag har sett på bio. Men som ändå liksom lite grann sätter fingret på det här. Jag tycker att man idag kan ha anledning till att återkomma till de frågor som faktiskt var centrala i den globala diskussionen om framtiden och framtidsstudier. En av frågorna i Alva Myrdals framtidsstudiegrupp handlade ju till exempel just om riskerna med en bipolär världsordning. Där framtiden även för ett litet land utanför, som Sverige, blev ett resultat av hur andra stormakter agerade. Och små neutrala stater som vi fick liksom finna sig i att acceptera
en utvecklingsväg och en plats i ett ekonomiskt system som liksom var definierad någon annanstans och i rivaliteten och konkurrensen mellan det man då på 70-talet kallar för det kapitalistiska och det kommunistiska systemet, som ju båda två var imperialistiska system med anspråk på världsherravälde. Den rapport som skrevs i början på 70-talet och som Alva Myrdal hade väldigt stort inflytande över, den hette Att välja framtid. Och ett av de centrala begreppen i framtidsstudierna, och här tänker jag även på en svensk geograf och filosof som heter Torsten Hägerstrand, som fick ett väldigt stort inflytande internationellt. Ett centralt begrepp var handlingsutrymme. Och det var tanken att framtidsstudier liksom måste handla om att handlingar och beslut i nuet, alltså beslut som vi tar idag, på olika sätt antingen ökar eller minskar utrymmet för vår frihet att fatta nya beslut i framtiden. Man kan se att det där kan tolkas politiskt och ideologiskt på olika sätt, men rent samhällsvetenskapligt så fanns det en väldigt central insikt i detta, att om vi hade agerat på stora frågor som till exempel klimatfrågan för 50 år sedan, så hade vi kanske haft ett större handlingsutrymme idag. Men eftersom vi inte gjorde det, så har vi lämnat ett krympande handlingsutrymme till det som vi brukar kalla för framtida generationer, det vill säga de som är unga nu. En annan central insikt i denna stora globala framtidsdiskussion, det var att framtiden är ett kunskapsproblem. Och som kunskapsproblem så kräver framtiden både vetenskap och fantasi. En grundsten i framtidsstudierna är att vi kan visst veta saker om framtiden. Vi vet mycket om framtiden. Det kan till och med vara så att vi har avgörande kunskaper om kommande tid. Men vi måste acceptera osäkerhet. Vi kan inte säga att vi vet med säkerhet och determination hur komplexa samhällssystem kommer att se ut om 50 eller 100 år. Men det betyder inte att vi inte vet en massa saker om hur kommande tid kommer att utvecklas. En del av framtidsforskarna använder särskilda termer, som till exempel termen futurible på franska, futuribler, som de beskrev som ett slags framtidsfakta och som skilde sig från de fakta som man till exempel i naturvetenskapliga observationer lägger grund för vetenskapliga slutsatser, genom att de fortfarande var öppna. Man kan inte observera en framtidsvariabel i nuet. Vi kan komma till slutsatsen att det finns variabler i nuet som kommer att få framtida utfall. Till exempel koldioxidnivåer i atmosfären, eller till exempel cancerceller, eller till exempel befolkningsstatistik, eller varför inte inflationsnivåer. Tänkare som satte framtiden som kunskapsproblem, som till exempel den franske filosofen Bertrand de Jouvenel, eller Ossip Flechtheim, eller Erik Jansch, eller min favorit, den idag ganska bortglömde Hassan Ouzbekhan, som ni hittar här. De menade att framtiden faktiskt består av ett antal, möjligen ganska många och kanske till och med oändligt många sådana här variabler. Och att det faktiskt är möjligt att inventera och kartlägga dem. Problemet är ju att för många av de här variablerna så finns det samrelationer och kausaliteter. Och de menade, många av dessa tänkare, kan vi faktiskt på basis av vetenskapligt tänkande göra åtminstone vårt bästa för att kartlägga. Det blir ju problematiskt för att många av de här forskarna och intellektuella kom ganska raskt fram till att de här kausaliteterna inte gick åt ett håll, utan att de gick åt flera håll, och att det fanns mångkausalitet och interrelation bland framtidsvariablerna. Eftersom datorkapaciteten växte under hela efterkrigstiden, så blev några av dem också då väldigt bra på att kartlägga och modellera sådan interaktion i vad som ofta kallades för systemanalys. Och där började man också att tänka världen som ett komplext system av interaktion mellan biologiska system, tekniska system, men också ett mänskligt, socialt, politiskt och värderingssystem. Det är precis det som komplexa system betyder. Med det här systemtänket kom en central insikt. Kunskapsproblemet i framtiden, det var kanske inte så mycket att förstå dynamiken i exempelvis ett sårbart ekologiskt system,
Redan 1972 så förstod man ju att mänskligheten var på god väg mot det så kallade overshoot and collapse-scenariot som de flesta klimatforskare idag menar var en korrekt beskrivning. Problemet var inte att hitta rätt kurva, utan problemet var att förstå den mänskliga faktorn och förutse agerandet i det mänskliga subjektet. Det är ganska intressant tycker jag att under 50- och 60-talen så florerar metaforer som beskriver mänskligheten som ett rymdskepp. Ni vet, spaceship Earth. Ibland till exempel hos designteoretiken Marshall McLuhan så blir det här rymdskeppet till en hyperintelligent hybrid som är en slags teknisk artefakt och kommer lotsa mänskligheten genom alla framtidsproblem. Men hos andra, som till exempel hos Kenneth Boulding, en amerikansk ekonom och kväkare vars hustru var helt central för den internationella fredsrörelsen, så kan det här rymdskeppet bara överleva genom att piloten blir klokare och ändrar kurs och inser att man sitter i en bräcklig farkost i ett också mycket bräckligt kosmos. Min favorit Hassan Ushbekan är idag bortglömd, men Ushbekan skrev faktiskt det första utkastet till den så kallade Rom-klubben under 70-talet som sen producerade rapporten Tillväxtens gränser 1973. Och han ville helt enkelt skriva en datormodell där han utgick ifrån att den viktigaste komponenten för att undvika det så kallade overshoot and collapse-scenariot där världens kapitalistiska system havererade på grund av miljöförstöringen och atmosfärisk pollution, det var inte att fokusera på teknologisk utveckling och förbättring, utan det var att utveckla människan så att människans värderingar kunde förskjutas från konsumtion och egen intresse till globala utvecklingsmål som till exempel ekonomisk jämlikhet och ekologisk hållbarhet. Och Ushbekan, som kanske var lite grann av en utopist, en intressant utopist, som till slut faktiskt blir programutvecklare på IBM och skriver några av de första mjukvarorna till Apple-datorer till exempel. Han tänker sig att om man kan utveckla ett program som kan hitta det optimala utvecklingsmålet för mänskligheten, ja, då kan ju världens planerare och beslutsfattare och till exempel FN-systemet därefter utforma ett ekonomiskt system för världen som respekterar de här mänskliga framtidspreferenserna. Den här tanken om att framtiden nog inte i första hand var ett kunskapsproblem utan ett handlingsproblem eller till och med en avgörande existentiell utmaning för mänskligheten, den skapade svårigheter för framtidsstudier. Och det är kanske till och med så att framtidsstudier aldrig hämtade sig. Här får du av mig, Gustav. Ur det här problemet följde ju nämligen ytterligare en slutsats hos många av de framträdande tänkarna i framtidsstudier. Nämligen att framtiden inte gick att lösa vetenskapligt. Att den var ett centralt politiskt problem. Därför att politiska processer med tidsbegränsande mandatperioder, nationella policies och konkurrens mellan stater om handelsfördelar eller valutor eller vapen inte räcker för att omfamna denna sfär och det här problemet. De kom från en rad olika håll här till slutsatser som faktiskt på många sätt var liknande. Och de hade gemensam tanken om att framtiden som ett demokratiskt problem behövde ett eget beslutsrum. Här fanns till exempel de som drömde om att kodifiera framtida generationers rättigheter i en ny global juridisk ordning. Här fanns också de som trodde att FN-systemet skulle kunna utvecklas till en slags världsregering som först skulle ta herraväldet över bomben och som sen, inte minst genom utvecklingsländerna och deras agens, skulle lösa världsfattigdomen genom globala mänskliga rättigheter och kanske till och med genom att reglera multinationella företag, oljebolag. Här fanns också de som trodde att ett nytt globalt civilsamhälle skulle kunna skapas genom en slags framtidsupplysning som gjorde att människor, inte minst vi i västvärlden, fick lära oss att förstå de globala konsekvenserna av vårt ekonomiska agerande och problemet överutveckling. En del, inte minst min favorit, Ushbekan, trodde att världens planerare skulle kunna slå sig samman i en slags upplyst teknokratisk gemenskap och etablera den här modellen för den globala preferensordningen. En hierarkisk lista på globala mål som alla världens policyprocesser sen skulle följa.
Här gick också många av de här framtidsintellektuella från vad jag har kallat nyutopiska förhoppningar om mänsklighetens förmåga att bli en klokare pilot under 50- och 60-talen till betydligt mer skeptiska och rent av dystopiska tankar om den mänskliga oförmågan att ta ansvar under kommande decennier. Ett exempel på den här idéhistoriska utvecklingen som ofta nämns är den tyske filosofen Hans Jonas, livslång vän med Hannah Arendt och med Günther Anders, som kanske några av er känner till. Och Jonas menade i dialog med Aristoteles och med Ernst Bloch, tysk utopiker, att människan är den enda levande varelse som med hjälp av sin fantasi kan omfatta sin framtid. Och det här menade Jonas var inte en fråga om hopp. Han tyckte att hopp var en överflödig princip, ett slags lyxproblem i en tid som hade skapat så mycket framtidsutmaningar som efterkrigstidens västerländska samhällen. Hopp har inte vi tid med, sa Jonas. Vi behöver se framtiden som en ansvarsfråga. En levande varelse som har den kognitiva förmågan att omfatta, att se för sig konsekvenserna av sitt agerande på jorden måste också använda sin kunskap och sin fantasi till att ta ansvar för sitt tidsavtryck. När Hans Jonas så småningom tröttnade på människorna så myntade han begreppet the precautionary principle, som är en juridisk grundsten i en tanke om en rättsordning där man i varje beslut faktiskt måste betänka framtida konsekvenser. Idag har Jonas princip ofta misstolkats, exempelvis av klimatskeptiker, som ett exempel på en slags framtidsförmynderskap och ett odemokratiskt expertvälde i den moderna politiken, eller till och med ett övervälde från de framtida generationer som ju inte ens existerar och inte har rösträtt i politiken. Det här är en slags framtidens arkeologi, en kavalkad av tänkare och idéer. Om man som historiker tänker sig att den tid vi lever i nu är ganska lik den tid som de såg för sig, att vi faktiskt lever i, jag vet inte, jag hörde häromdagen högt uppsatt person inom FN-systemet som sa det, att det vi ser framför oss är en ny period av det kalla kriget med upprustning och med en slags militär kapplöpning som i sig kommer att ta väldigt mycket av vårt handlingsutrymme. Så kan det ju också bli en viktig uppgift att fundera över vad vi kanske kan lära för vår egen tid av kunskapsområdet framtidshistoria. Det första, menar jag, det är att vi måste stå emot en enkel föreställning och en slags missrepresentation av kunskapsproblemet i framtidsstudier. Det är inte sant att vi inte kan veta något om framtiden. Vi kan veta väldigt mycket om framtiden, men konsekvenserna av vårt handlande blir ju för den delen fortsatt ett problem som vi måste hantera. Tillsammans med Erik Westholm, som är här någonstans tror jag, så har jag skrivit att framtiden kan man tänka på som ett slags tidsligt rum. I detta rum hamnar förr eller senare konsekvenserna av alla beslut som vi fattar som individer eller samhällen på nationell eller global nivå, men också tyvärr alla icke-beslut, det vill säga konsekvenserna av vår oförmåga som individer eller kollektiv att fatta de beslut som skulle behövas för att ändra djupt problematiska utvecklingsvägar. Att vi inte ser de konsekvenserna som en del i själva beslutet är faktiskt ett problem som har varit känt sen 1600-talet och som alltid har diskuterats i teorier om demokrati. Så det är inte ett nytt problem och det är inte heller ett kunskapsproblem att vi inte vet tillräckligt mycket om vår problematiska framtid. Att vi kan veta väldigt mycket om framtiden betyder ju inte att framtiden blir en deterministisk konstruktion. Det betyder ju tvärtom, skulle Alva Myrdal ha sagt, och sade Alva Myrdal på 70-talet, att vi underlättar förhandling genom att vi skapar kunskap om de val som vi står för och de konsekvenser som de valen har, som kan bli antingen bättre eller sämre. Idag står vi i en politisk tid där frågan om vad som är en bra väg framåt och en dålig väg framåt är extremt svårt att behandla politiskt, därför att vi saknar den grundläggande samhälleliga konsensus som behövs för att man ska kunna vara överens om de frågorna. Och då blir kanske vetenskapen igen viktigare. Så då behöver vi inte bara klimatforskare och epidemiologer, utan vi behöver också samhällsvetare
och humanister. Samhällsvetarna kan hjälpa oss att förstå att framtiden är en maktfråga. Det finns aktörer, exempelvis betydelsefulla finansiella institutioner eller kanske oljebolag, som hela tiden inventerar vår framtid på sätt som är svåra för individer att rå på. Humanister är väldigt viktiga därför att vi måste belysa hur framtidsfrågorna faktiskt påverkar människor i sin vardag och i sina föreställningar om sitt eget liv, men också om hur de liven förhåller sig till ett större kollektivt liv. Och det finns också idag i samhällsvetenskap och humaniora en ny framtidsdiskussion som jag tror att man kan beskriva som ett slags framväxande vetenskapligt paradigm. Och i den är två saker väldigt viktiga. Det ena är att vetenskap och fantasi hänger ihop. Vi vet väldigt mycket om framtiden, men vi behöver vår fantasi för att kunna föreställa oss konsekvenser. Det andra är att framtiden finns. Framtiden har agens. De koldioxidutsläpp som vi skapar, de cancerceller som finns i en kropp, de agerar ju hela tiden. Så genom att säga att de inte finns så utesluter vi en form av handling som i själva verket mycket väl kan agera mot oss som människor.